Om du har förberett huset genom att tvätta och eventuellt skrapa så är det äntligen dags att börja måla. Men fasaden måste vara ordentligt torr. Kontrollera gärna med en fuktmätare. Fukthalten bör inte överstiga 16%. Det bör vara uppehållsväder och över 5 grader varmt. Men måla inte i direkt solsken, då torkar färgen för snabbt. Och täck gärna de ytor där du inte vill ha färgstänk. Har du en torr, rentvättad fasad där färgen inte har släppt så kan du börja måla direkt med din fasadfärg. Om du däremot har skrapat fasaden så det finns trärena ytor behöver träet strykas med grundolja och grundfärg. Läs på oljan och grundfärgens förpackningar om hur lång tid oljan ska torka innan du målar över med grundfärg. Olika fabrikat rekommenderar olika torktider. Har du sprickor i fasaden kan du laga dem med en målarfog. När grundfärgen har torkat är det äntligen dags att måla med den rätta kulören. Börja uppifrån och jobba dig neråt för att inte stänka färg på redan målade ytor. Och använd rikligt med färg. Inte så det börjar rinna, men du ska inte behöva kämpa för att få in färgen i väggen. När du sedan behöver en paus i ditt målningsarbete kan du lägga penseln i en plastpåse som hindrar att färgen torkar. Stora ytor går snabbast att måla med en bred pensel. För mer precisionsmålning är en mindre vinklad pensel att föredra. Färdigstryk alltid med 2 lager färg, annars får du snart måla om huset igen. Det är viktigt att färgen hinner torka ordentligt mellan strykningarna. Sen har du ett färdigmålat hus. Och har du gjort ett noggrant jobb behöver du inte måla om huset på många år. Stopp! En insliten pensel ger faktiskt bättre resultat än en ny. Så tvätta penslarna. Har du använt oljebaserad färg stryker du av penseln och tvättar först med penseltvätt och sen ljummet vatten. Du kan spara även smutsiga rester av penseltvätt för att använda nästa gång. Annars ska tvättresterna lämnas till en återvinningscentral. Har du målat med en vattenbaserad färg räcker det med att stryka av penseln och sen tvätta med ljummet vatten. Du kan hoppa över steget med penseltvätt. När penseln sen är ren mår den bra av att hänga på en spik och vänta. Var försiktig om du har trasor som har fått olja på sig. De kan självantända. Lägg dem i en hink med vatten några dagar, sen kan du slänga dem i soptunnan. Besök ditt närmsta julavaruhus så hjälper vår personal att hitta produkterna som passar just dig.